Fan! Åh, helvete. I kvällens avsnitt kommer vi få följa med Lussan på kommando och Pierre nere på fältet. Klockan är 14.30 och det är dags för första skiftet att sätta igång. Ja, var vi här då? Och vilken dag är det idag? Tisdag. Ja, exakt. Det är inte lördag. Pierre, han har ju ganska lätt att brusa upp sig. Men det är just det som jag tycker gör Pierre så himla effektiv ute på fältet. Och attraktiv igen också. Ha en sån där liten kille med en så pass stor godispåse, det kan ju leda till ett sockerrus och förödande att han faktiskt yrar ner på spåret. Det är inte någon kalas alls det. Nej, Steffe. Fan, Pierre, va? Tjena på dig. Inte varje dag man ser dig. Verkligen. Fan, vad gör du? Du har väl skift? Ja, men jag tänkte bara komma förbi och lämna lite konfiskerat snabbt till dig. Jag vet att du gillar sätta saker. Konfiskerat alltså. Underbart, man. Underbart. Du hade morgonskiftet, va? Ja. Hur gick det? Två klottrare och en tjackpundare fick jag, så att det gick rätt bra faktiskt. Jag tror att springa lite, men det är alltid kul på morgonen. Ja, vilken lyckos du är alltså. Ja, vi hör. Men du, jag ska inte störa, jag ska ut nu. Är det så? Ja, fan, trevlig helg på dig. Lycka till. Nej, inte varje dag man säger Pierre. Han är så jävla aggressiv. Han är sjuk. Du Pierre, man ser dig lite på kamera 4. Bara så att du vet. Pierre. Stäng av den nu. Jaha, hörru, vad håller du på med? Jag har somnat. Hörru, det är dags att vakna. Nej, jag verkar inte så livfull den här. Jag får köra mun mot mun här. Ja, men hörru. Hörru. Vad håller du på med? Jag ligger och dövnar här. Vad fan gör du? Kysser du mig? Nej, jag kysser inte dig. Vad fan, du hade ju tungan ner i halsen, blir du bög eller? Nej, men jag är inte bög. Nej, jag är inte bög heller, så vad fan håller du på med? Men bara för att man kysser en snubbe behöver man inte vara bög. Så du kysste mig alltså? Du sa ju att du inte... Nej, jag kysste inte. Ja, men du kysste mig ju precis. Nej, men jag behöver inte vara bög bara för att kyssa dig. Vad fan, jag ligger här och dunar, kommer du att hålla med mig? Nej, det gör jag inte alls. Jag är inte bög heller. Kom, hörru, det här är inget hotell. Men vad menar du? Ska du med här? Jag är snickare, jag har varit uppe. Jag ligger och sover. Jag var uppe sedan 4 i morse. Så jag bara väntar på tåget och skulle bara vila lite. Det var ju långt tills tåget kom. Jag kände att det var kärlek. Säg att jag är bög. Nej, jag är bög. Du ska ut här. Ja, men snälla, kom igen. Jag måste hem igen. Du anklagar mig att jag är bög. Ja, men kom igen. Du var ju kort. Stick iväg. Jag är inte bög. Stick iväg. Nej, men det var ju inte meningen att han skulle uppfatta det där som en kyss. Liksom. Det var inte alls så jag upplevde det. Liksom. Alltså, jag är inte liksom bög. Jag älskar ju kvinnor liksom, och sex med dem. Och allt vad det innebär. Liksom, och... Ja, Pierre är ju en fantastisk man. Som ofta får ta väldigt mycket skit. Men under hans skal så gömmer det sig en liten naken pojke med ett hjärta utav guld. Ett av de vanligaste problemen som ordningsvakterna får handskas med är klottrare. Varje år så uppgår saneringskostnaderna till flera miljarder kronor. I Stockholm har man infört nollvision när det gäller klottring. Vilket innebär att man vill se ett klotterfritt Stockholm. Det jobbar ordningsvakterna stenhårt för. Nej, men jag har egentligen ett guldställe här i Horan, då, i Hornstull, för att fånga klottrare. Och ja, de rör sig här och det är lite som att fånga flugor nästan vid det här stället. Så att, jag tänker, vi rör oss dit. Ja, perfekt. Här borta har vi en
En riktig lirare. Ja, Lussan, vi har fått napp här i Ormstull. Ta det försiktigt nu och tänk på det där med andningen som vi gick igenom förut. Jag tar innan. Klottrar är jävligt snabba, det är därför jag är med den här lilla älsklingen. Kulor springer de inte ifrån. Håll upp! Stanna upp! Han rör sig norrgående, jag äter. Nu har jag han. Bäst om ni backar lite, det kommer bli skarpt läge. Släpp sprayburken! Ner på marken! Ja, Lussan, två skott avfyrade här och gärningsmannen rör sig ner i ett garage och kör efter. Buss på, Ampere. Ta den jäveln nu. Hörru, vart tar du? Stanna upp! Snabba, snabba ni, häll på! Stanna upp, bara! Hallå! Men jävla idioter! Fan Lussan, jag råkar döda en klottrare här igen. Det är en jävla massa blod. Okej Pierre, ta det lugnt nu. Ta det lugnt och sansat. Polis är larmad och är på väg. Så det du behöver göra nu Pierre, du måste springa därifrån innan någon hinner se dig. Bra, spring nu Pierre. Iväg. Ja, men jag snabbar mig härifrån.